Ja, men jag tänker att det är några sekunder kvar. Vi kör nu. Trevligt. Varmt välkomna alla ni som är här fysiskt på plats och också ni som finns med digitalt till detta samtal med Torleif Bramryd och Mikael Johansson som ska prata om framtidens resor helt enkelt. Det här samtalet är en del av Framtidsveckan som pågår just nu på hela Lunds universitet. Våra forskare delar med sig av sin kunskap om en rad aktuella frågor och ämnen. Vi vill öppna upp universitetet och vi vill göra just det här och dela med oss av all den viktiga, relevanta, spännande forskning som pågår på Lunds universitet och på Campus Helsingborg. Varför är detta viktigt? En väl fungerande demokrati kräver också väl informerade medborgare. Och det är just därför jag är otroligt glad att ni två står här idag. Jag ska strax lämna över till er. Jag ska först informera alla som är här om att det kommer finnas möjlighet att ställa frågor de sista 15 minuterna via den här mikrofonen som vi kommer sprita av mellan varje frågeställning. Vänta gärna tills jag har gett er micken så att också de som är med digitalt hör vad ni säger. För er som finns med från hemmakontoret eller från jobbet så får ni gärna redan nu ställa frågor via questions and answers i Zoom. Så fångar vi upp dem i slutet helt enkelt. Och med de orden så lämnar jag över till er. Varmt välkomna. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack så mycket. Det är väldigt trevligt att få hålla den här presentationen. Och vi kan väl bara säga några ord om vad vi sysslar med. Jag heter Torleif Bramryd som sagt och är professor i miljöstrategi på Institutionen för Service Management och tjänstevetenskap här vid Campus Helsingborg. Och min kollega Mikael som får presentera sig själv. Vi håller på mycket med hållbar stadsutveckling. Hållbar utveckling kopplat till klimataspekter och liknande. Vi håller på med också mycket med kretsloppsfrågor. Har väldigt mycket samarbeten med både Helsingborgs stad, Nordvästra Skånes renhållningsbolag och andra lokala aktörer. Och sen har vi ju andra internationella samarbeten också. Vi är med i två EU-projekt som bland annat handlar om det här som vi kommer att prata om idag. Men vi ska inte orda så mycket mer om det, utan Mikael kan... Yes, ja. Tack för det, Torleif. Mikael Johansson heter jag som sagt, kollega med Torleif. Vi har diskuterat samhällsplanering i strax 20 år tillsammans. Alltid trevligt. Kul att bli inbjuden här och fortsätta prata om det. Och frågan egentligen är inte ställbar till oss utan det är även till er. Kommer vi att sluta resa nu? Framöver? Vad tror ni? Nej. Jag såg klart nej härifrån. Är det någon som vill utveckla sitt nej? Nej. Det ligger i människans natur att röra på sig och att tillsammans och ensamma utforska världen. Så jag tror fortfarande på att vi kommer att resa i framtiden. Bra. Perfekt inledning här till vår presentation. Och flika gärna in med frågor, synpunkter och kommentarer här så ser vi lite var vi landar i slutändan. Kort sammanfattning på det Torleif nämnde här. Detta tycker vi är jätteroligt att prata om, framförallt när vi pratar om hållbar mobilitet kopplat till samhällsplanering. Det är att se de här överflyttningsprocesserna, egentligen det vi ser här nu på olika sätt och vis, när vi får ett, genom olika anledningar och attityder, en förändrad färdmedelsfördelning. Det ligger också hand i hand mycket med hur vi tolkar och upplever och använder oss av våra smarta lösningar som finns på olika platser i vårt samhälle och på olika sätt använder vår teknik att underlätta och även i vissa fall försvåra vårt resande. Sen handlar det på något sätt om att bygga in detta här i en samhällsplaneringsprocess och genom olika styrmedel, policies som vi inte minst kan se här nu och det vi kommer diskutera mycket kring påverkar vårt resande på många olika nivåer på olika sätt och vis. Sen kan vi avancera och titta lite vilka visioner vi har om det är en bilsnål, energisnål eller en fossilbränslesnål framtid vi strävar efter. Men på något sätt så är ju corona en effekt som vi verkligen är intresserade av och kan se spilla över i många av de här intressanta diskussions
punkterna som vi forskar kring. Ja, jag kan bara tillägga att det finns ju väldigt många aspekter kopplat till trafik och mobilitet. Man pratar ju ofta mera koncentrerat om utsläpp, klimataspekter kopplade till fossila koldioxidutsläpp och liknande. Men vi har ju andra faktorer som man kanske inte har börjat diskutera så mycket i den bredare allmänheten. Och det är ytåtgången som är en väldigt viktig faktor kopplat till det vi kallar för ekosystemtjänster. Och detta är ju i sig också kopplat till klimataspekter. Hur mycket grönytor kan vi bevara? För att även om vi kör med en bil med helt förnybara bränslen, en biogasbil eller liknande, så tar den precis lika stor plats i trafiksystemet, kräver lika stor utbyggnad av trafiksystemet med de följder som det kan få på kan vi säga konkurrensen med andra nyttor i form av grönytor för rekreation, filter för föroreningar, dagvattenavdunstning och så vidare. När vi pratar om relationen mellan transporter och växthusgasutsläpp, det är alltså, nu är vi tillbaka till det då som man mest pratar om när vi pratar om trafik. Då är det ju många faktorer som egentligen spelar en roll. Givetvis hur mycket man kör, hur många fordonskilometer som varje bil kör. Sen är det också hur pass mycket bränsle som var och en bil släpper ut per kilometer. Det vill säga hur effektiva fordonen är. Och sedan också hur ser bränslet ut? Hur stor inblandning av fossila bränslen har vi? Nu är inte detta hela sanningen, för att även om vi kör med ett helt fossilfritt bränsle, biogas eller liknande, så om vi tittar på en livscykelanalys på de här bränslena så har vi alltid någon form av koldioxidutsläpp, kanske vid produktionen, vid transporten av bränslet och liknande. Men förenklar vi det så kan vi säga att när vi pratar om växthusgasutsläpp så är det i princip de här tre punkterna. Och det är här på något sätt som blir spännande. Hur kommer detta påverka rent utsläppsmässigt? Och då diskuterar vi hur det ser ut som idag när vi har restriktioner och vi bör undvika att åka kollektivtrafik som vi kommer diskutera lite kring. Vi undviks att åka utomlands och så vidare. Det är självklart att det påverkar vårt ekologiska fotavtryck och den bidragande faktorn som transportutsläppen bistår med. Men vad händer som sagt efteråt? Kommer vi komma tillbaka till som det en gång var? Och det är där som blir väldigt spännande att fundera och resonera kring. Men vi kommer tillbaka till lite vår utblick här framöver. När du säger drivgas. Så finns det bilar som bara drivs av drivgas, då tänker jag på sådana här som våra bussar här i Helsingborg. Biogas. Ja. Ja. Alltså renodlade biogasbilar finns inte, utan du måste ha någon motorkraft, energi som startar bilen också. Och det är det som blir en hybridvariant, att när gasen tar slut så kan den kicka över till bensin i det fallet. Ja, precis. Bilar finns absolut. Lite bara för att göra en crash course här, och detta vet ni lika mycket som oss, men på något sätt positionera oss sig i frågeställningen. Hur ser media på corona och transporter? Ja, det handlar mycket naturligtvis om vår internationella turismtrafik med flyg, inte minst. Om ni söker på corona och transporter så är det mycket oro kring hur flygbranschen kommer klara sig eller icke klara sig. Det stod så sent som i morse om Kastrups katastrofala siffror som djupdyker ständigt. Så vi har ju utmaningar här. Detta här kommer vi komma tillbaka lite till. Trots lockdown så minskar utsläppen lite, vad vi menar egentligen med det. Även utsläppen minskar kraftigt, men är coronaviruset bra för klimatet? Tvärtom menar forskaren, skrämmande lärdom. Essensen i den här diskussionen från finska kollegor menar på det att för vi ska ha
en klimatneutral framtid så måste vi till de drastiska åtgärderna som vi faktiskt till vissa delar upplever idag. Och frågan är om vi kommer att göra det framöver när vi släpper på restriktioner och så vidare. Så det blir väldigt spännande att följa den diskussionen och debatten vad det i praktiken kommer att innebära. Och sen egentligen att minskade utsläpp under coronapandemin. Men är det egentligen så enkelt att bara säga något sådant och tro att allting är frid och fröjd nu en tid framöver och vi behöver inte bry oss? Nej, det finns lite mer bakom de här påståendena som vi vill grotta ner oss lite kring. Sen kan vi också säga, vi pratar ju lite grann om flyget här. Det finns ju en ganska stor utveckling inom flygindustrin att ta fram förnybara drivmedel anpassade för flyg. Man har ju testat med elflygplan och liknande. Så att det finns ju en utveckling som löper helt fri ifrån coronaproblematiken och som vi måste hoppas kommer att fortsätta. För så att man liksom inte glömmer den och liksom bara tittar på de problemen som vi får att prata om här idag. En liten utblick på lokalmiljöer och hur det påverkar egentligen som det ser ut mer eller mindre idag på många platser. Den grafen till vänster visar på mars-april 2019 Europa, mars-april 2020 Europa, och det är lokala utsläpp i form av kvävedioxider där vi ser en kraftig reduktion, och det är detta här man gärna målar upp i media och tycker allting är frid och fröjd. Men vi kommer komma tillbaka lite med koldioxidproblematiken. Och vi kan säga förutom då koldioxid och fossila koldioxidutsläpp så är ju just trafik väldigt mycket relaterat till NOx, alltså olika former av kväveoxider som i sin tur, som vi ska se på en kommande bild, är relaterat till fotosyntetiska fotokemiska smogproduktion och liknande. Men visst har det påverkan att vi inte väljer att åka till Venedig på en weekend för tillfället. Lokalmiljön blir ju lite trevligare och vi har ju sett på media en gång bilder där vi faktiskt kan se fiskar i kanalerna, vilket man var väldigt länge sedan det hände senast. Om vi jämför de två bilderna så ser vi att den vänstra är ju något ljusare i färgen, och det är för att där har vi mer alger och vi har ett mer grumligt vatten jämfört med då bilden från 2020 där vi har sedimenterat partiklar i större utsträckning och inte släpper ut lika mycket närsalter. Här har vi också en jämförelse egentligen kopplat till det jag sa om fotokemisk smog. Det är väldigt mycket relaterat till NOx-utsläpp och till biltrafik. Och det gör att man rent visuellt i de här större städerna kan se en skillnad. Sen måste vi i ärlighetens namn säga att den här smogen är ju väldigt specifikt relaterad till NOx-utsläppen. Vi kan ju fortfarande ha lika stora fossila koldioxidutsläpp, tungmetallutsläpp, svaveldioxidutsläpp och liknande. Men vi ser ändå en effekt som då vi kan tolka är huvudsakligen beroende av trafiken. Sen kan vi också konstatera det att det inte är säkert att vi har en minskning totalt sett av fossila koldioxidutsläpp, för att vi har en ökad plastanvändning, speciellt inom sjukvården, alla de här munvisiren. De går till förbränning, fossilt material släpper ut fossil koldioxid. I USA så har man senare lagt många av de här intentionerna man har att fasa ut engångsplastpåsar, för att man ser att man kan inte börja med det mitt under en coronapandemi. Så att plastanvändningen i världen har egentligen ökat, och om det då inte går till deponering som ju är den bästa metoden för plast, utan om det förbränns, så bidrar det ju också till ökade koldioxidhalter. Så jag menar, vi har många faktorer när vi pratar om klimat. Och det är lite det vi vill koppla an här och bara nämna egentligen, att vi ser en tillfällig minskning. Det är ganska uppenbart. Det var kopplat till signalerna vi indikerade här tidigare, att vi reser mindre för tillfället. Vi ser kortsiktiga positiva aspekter rent miljö- och klimatmässigt.
Men sen kan vi bara fundera, som sagt, vad händer efteråt? Vad händer? Hur kommer vi styra på olika sätt när fabrikerna öppnar upp på allvar igen och vi på något sätt har kanske worst case vant bort oss från att inte åka kollektivtrafik och vi ska börja pendla igen? Många har tyvärr av olika anledningar kanske inte ett arbete i dagsläget, men kanske hur kommer det påverka arbetsmarknadsregionerna? Kommer vi få röra oss längre sträckor? Om vi har en bristfällig kollektivtrafik, hur kommer det påverka vårt resande och vårt möjlighet att skapa arbete på andra platser? Väldigt intressant att följa den utvecklingen och fortsättningen. Och just när det gäller klimatkrisen, den är ganska svår att säga. För jag menar, koldioxid, metan och andra utsläpp, de har så långa tider i atmosfären så att det som vi gör idag har vi ju inte direkt, ser vi inte effekt idag, utan det kommer långt senare. Så det är väldigt svårt att säga att reduktionen idag gör det bättre idag också. Rent lokalt som vi kunde se så kan vi se positiva aspekter, men just ser vi de här längre processerna, växthusgasutsläppen, så är det väldigt svårt att påtala den här vinsten. Men det som man kanske kan ta med sig, som jag tror att alla vi här funderar kring, det är ju att vi har ändrat vårt sätt att arbeta. Vi har varit mer flexibla. Vi kanske har en flexibilitet att kanske skjuta på arbetstider för att reducera och inte åka när det är peak-timmar i kollektivtrafik. Man kanske arbetar hemma vissa delar och så vidare och så vidare. Så vi ser att det finns ju en viss inbyggd flexibilitet i vårt system och vårt framtida sätt att arbeta. Och det kommer naturligtvis påverka resandet framöver. Sen har vi ju sett en väldigt klar trend att folk, som det är svårt att åka utomlands, försöker semestra hemma. Och man har ju hittat på en del nya ord som hemester. Det är inte att man behöver vara inne i sitt hem, utan att man är på sin hemort och har semestern. Och sen finns det engelska versioner av det här staycation, svemester, vara i Sverige och liknande. Jag lade speciellt märke till i somras, för jag hade så att säga hemester i Skåne, att många av de här typiska turistorterna som Smygehuk, Simrishamn, Kivik, till viss del Falsterbo och så vidare, var nästan bara svenska turister. Ja, i stort sett enbart svenska turister. Och det visar sig också att till exempel Smygehuk brukar ju ha alla Europas flaggor. Åtminstone har man väldigt mycket tyska flaggor. Idag hade man bara svenska flaggor. Så att på något sätt har vi blivit väldigt hemkoncentrerade när det gäller våra fritidsaktiviteter. Och det har ju drabbat egentligen storstadsturismen. För att om vi säger svenskar som åker på sommarsemester kanske inte i lika stor utsträckning åker till Stockholm, Göteborg, Malmö och så vidare som våra turister som kommer från kontinenten eller andra världsdelar gör. Det är ofta huvudstaden som drar för de här internationella turisterna. Så att hotellbeläggningen i de stora städerna har ju drabbats mer egentligen då än vad turismen har gjort i de mera landsbygdsdominerade områdena där kanske svenskarna hellre fira sin semester. Yes, hur kan vi på andra sätt läsa den här effekten? Jo, det är ju inte svårare än att gå till tillgänglig statistik. SCB är ju en fantastisk källa för statistik för oss som tycker det är roligt med det. Vi kan bara konstatera att det är minusstatistik i allt vårt resande, oavsett vad vi diskuterar. Första punkten här indikerar att vi faktiskt till och med har köpt mindre bilar i ett årsperspektiv. Vilket man kunde anta inte som var fallet, utan att man faktiskt vill köpa fler bilar. Men med det sagt, vi har varit väldigt duktiga i Sverige generellt de senaste åren på att köpa många bilar. Men vi har använt vår egen bil i mindre utsträckning. Då kanske den här siffran menar på att den bilen vi faktiskt köpte för något år sedan, två, använder vi desto mer. Men med det sagt, vi har inte sålt lika många bilar som vi faktiskt har gjort tidigare. Minusstatistik är allt som vi har diskuterat. Flygtrafik, nästan 90%, 45% mindre taxiverksamhet. Det hör vi ju dagligen att det är många taxiverksamheter som egentligen bara koncentrerar sin verksamhet till helger och så vidare. Kollektivtrafiken djupdyker.
persontransporterna på järnväg är ganska spännande, för vi hade en jättepositiv trend. Innan corona så hade vi klimatskam och allt vad vi nu målade ut i medierna, att vi skulle skämmas om vi tog flyget. På något sätt så såg vi en trend att vi faktiskt åkte mer tåg. Men den knäcktes ju, den kurvan också, och vi har sett ett djupdyk där av restriktionerna som vi också kan läsa om och följa i media. Så det, vi reser inte mycket oavsett vad vi diskuterar. Vi hade en diskussion för någonting vi brukar tycka är roligt att prata, det är om bil- och cykeldelningstjänster. Där kan vi faktiskt inte utläsa någon indikation alls. Vi kan anta, bara anta, att även den branschen har dippat lite på grund av att man kanske inte vill sätta sig i en bil som någon annan har lånat precis före. Men vi vet inte. Sen har det kommit fler aktörer inom det här shared mobility som vi kallar det för. Så att konkurrensen har ju blivit större också, vilket ju då kan ha vissa effekter. Vi pratar lite om kollektivtrafik, och nu kommer vi ner från det globala flyghistorien ner till kanske mer lokal nivå, till vår vardagspendlingsnivå. Kollektivtrafiken har ju även innan corona haft många utmaningar, och nu ironiserar vi lite här, det får ni ta med en nypa salt och det är glimten i ögat. Kollektivtrafiken går från ett ställe där man ofta inte är till ett ställe där man egentligen inte vill vara. Ni känner igen det, på en tid som inte passar oss överhuvudtaget, tillsammans med människor vi absolut inte känner, och vi är ju ändå svenskar trots allt, så det blir knepigt. Och komforten är usel om vi jämför det med vår egen bil till exempel. Och kollektivtrafiken går förhoppningsvis, eller inte alls. Och det är där vi kan diskutera lite och ironisera och skämta om det. Men vi har ju många utmaningar som det är. Men det är lite olyckligt att vi har coronapaketet som dykt in. För vi har faktiskt sett även en positiv kollektivtrafikökning också i Sverige. Vi har blivit duktiga på att åka hållbara transportslag. Så det är lite, vi får se lite var den här utmaningen också kommer in i sammanhanget. Vad säger media? Ja, de säger egentligen att vi ska undvika att åka buss, tåg och ta cykel. Eller gå. Man ser inte bara kortsiktigt att det är problem. Skånetrafiken, som de själva uttrycker det, blöder pengar och kör på ekonomi som de inte för tillfället har. Vilket är ju jätteolyckligt. Vad kommer detta påverka kommande upphandlingar? Hur kommer vi förväntas? Kommer vi att åka kollektivtrafik även när det upplevs som någon form av säkert? Ett jättelokalt exempel där man stannar helbussen för omkringliggande orter. Över helgen har orter utanför Helsingborg ingen kollektivtrafik på grund av ekonomiska skäl. Vilket också skapar svårigheter och ett annat resbeteende på kort, men kanske även ur ett permanent och längre perspektiv. Och sen lite ironiskt, att Skånes bussar och tåg rullar halvtomma men punktligare än någonsin. Och det är ganska logiskt. Har vi mindre trafik i ett system så kommer kollektivtrafiken desto mer i tid. Men lite olyckligt att de trots allt är halvtomma. Men så här ser det ut i media, och detta är ingen rocket science, det är bara att kolla. Vi ser nyheter dagligen om vilka utmaningar som kollektivtrafiken har. Oavsett region, oavsett stad, oavsett om vi pratar om buss eller tågtrafik, så är det jättestora utmaningar. Men naturligtvis så ställer de här effekterna andra förväntningar på oss som individer och privatpersoner. Vi måste ju ta oss från en punkt till en annan oavsett vad. Och det är lite det vi kommer att på ett jättepedagogiskt sätt här förklara vilka eventuella alternativ vi skulle kunna tänka oss ha. Till vänster där har vi hemmet, och till höger har vi om det är utbildning eller om det är arbetet. Men det är en arbetspendlingsdag. Hur ser det ut? Hur har det sett ut? Hur ser det ut? Hur kan det tänkas se ut? En gång i tiden kanske man valde att ta sin cykel till bussen, som kanske inte var punktlig. Vi fick dela det med alla de andra människorna som vi inte tyckte om att dela med. Och ta oss till en plats där vi kanske inte egentligen ville. Men sen kunde vi gå till vår arbetsplats och allting var frid och fröjd. Ett hyfsat hållbart resmönster. Nu går inte bussen längre. Den går på utvalda avgångar. Man ställer in, man halverar turtäthet och så vidare. Alternativet kan vara att man fortfarande väljer att på ett hållbart sätt transportera sig. Har vi pendlingsavstånd så kanske vi väljer att ta cykeln. Vi kan till och med investera i en liten elcykel
Så vi kan ta en arbetspendling på ungefär 1,5-1,8 mil, vilket ungefär ligger på vad vi väljer att använda en elcykel. Kortare distanser så kanske det är den gamla goda Bettan som tar oss till och från arbetsplatsen. Eller så använder vi, som vi nämnde och indikerade också, vår redan inköpta bil desto mer. Vi ändrar ju beteendet helt och hållet mot hur det kanske såg ut tidigare på grund av olika förutsättningar. Det primära är att vi inte har ett alternativ. Eller att vi upplever en ökad flexibilitet för de personer som har möjlighet att kunna arbeta hemifrån, arbeta på ett, som jag nämnt innan, mer flexibelt sätt. Kanske arbeta delar hemma, åka kollektivtrafik om den går under kanske andra tidpunkter när man förväntas åka och så vidare. Så naturligtvis så spelar det in vad vi får för möjligheter. Den är väldigt viktig, den här lilla kära bussen, för många av oss. Och väljer man att stänga ner så har vi ett ändrat resbeteende. Och det är en gång som vi inte kan se svaret på idag. Men hur långsiktig kommer det här beteendet kvarstå? Det vet vi inte. Och sen kan vi säga, är det också en osäkerhetsfaktor, hur mycket kommer de här nya mobilitetssystemen att kunna vinna marknadsandelar? Som till exempel bilpooler och olika former av gemensamhetslösningar. Nu bör vi avrunda, Tola, för jag tycker det är jätteroligt att prata, så att vi får göra en crash course här i slutet här. Vad kan vi se rent planeringsmässigt? Som sagt, vår forskning tittar mycket på hur vi bygger infrastruktur och lösningar för oss som privatpersoner. Kan vi se någon effekt i hur man hanterar det på olika sätt och vis? Absolut. Finns det jättemånga goda exempel, så kallad tactical urbanism, när man gör någonting tillfälligt eller provisoriskt som kanske blir permanent framöver. Och det är också spännande att se, var kommer de här breddade cykelkörfälten i Tyskland? Breddade trottoarerna i Auckland? Dublin, som gör de här tillfälliga cykellösningarna på grund av att man inte behöver busskörfältet för tillfället. Eller att man helt enkelt gör tillfälligt permanent cykelkörfält en gång i Berlin. Så det är väldigt spännande att se att man faktiskt bygger in en flexibilitet i samhällsplaneringen. Vilket hade vi pratat för 1-2 år sedan, så hade man nog, det kommer nog aldrig hända att vi byter så här snabbt. Det finns en omställningsprocess i många kommuner och det ska vi vara väldigt, väldigt tacksamma för. Och då har vi sammanfattat lite grann vad vi har pratat om här idag. Vi har ju sett, man behöver bara köra på motorvägen mellan Malmö och Helsingborg för att se att biltrafiken har faktiskt blivit lite mer intensiv än vad den är tidigare. Tittar man på trafiken inne i Malmö, inne i Helsingborg, mycket mer bilar, mycket mer cyklar. Sen är det ju också den här paradoxen här att man uppmanar folk med stora skyltar till och med på stationerna att undvika att åka kollektivt. Tidigare, och det är ju då på grund av corona, men tidigare så hade man ju samma information där man uppmanade folk att åka kollektivt. Hur kommer det här att bli? Hur lång tid kommer det att ta innan kollektivtrafikföretagen så att säga kan börja med det gamla budskapet igen? Hur länge dröjer det innan folk anser att vi har en smittorisk? Kommer vi att behöva fler tåg och bussar? Kommer vi nu i framtiden att kräva att sätet bredvid oss på bussen är tomt, liksom många människor gör idag? Eller kommer det bli en attitydförändring? Hur kommer detta att innebära för kostnaderna för trafiken? Hur kommer det att innebära för taxor? Och sedan kommer de nya bussmodellerna kanske att till och med ha sätena som inte är då direkt i bredvid varandra, utan kanske till och med, som man pratar om på flyget nu, att ha någon form av plexiglasskydd mellan olika sittplatser.
Jag bara ett exempel, kanske syns lite dåligt, men en elhybrid där man sitter i sektioner egentligen. Är det så här vi kommer åka kollektivtrafiken framöver? Vi har ingen aning, men det är ganska spännande att se att utbudet av nya fordon och transportmedel faktiskt ökar i takt med att man försöker finna, som Torleif indikerade, nya tankar på hur vi ska återfå ett förtroende för kollektivtrafiken framöver. Vi får avsluta där, Torleif. Ja, jag tänkte, det du hoppade över här, det är också kopplingen till turismen. Vad kommer att hända med turismen och, kan vi säga, det långväga resandet i framtiden? Där har vi ju ett stort samhällsekonomiskt problem också som är väldigt accentuerat i många delar av världen. Yes. Så avslutar vi det här inspirerande samtalet som väcker väldigt många frågor, känner jag. Tusen tack. En applåd, tänker jag, är på sin plats. Och med de orden så lämnar vi helt enkelt över till er i publiken för att ställa frågor. Och då ber jag dig vänta här på att jag lämnar över mikrofonen bara. Ska vi se. Varsågod. Vad händer med batterierna? Hur tar man tillvara på det? Och... Ja, eftersom det är jag som är kemisten och naturvetaren så ska jag försöka svara. Problemet är ju litium i de uppladdningsbara batterierna. Och det är ju en brist, en, kan vi säga, begränsande råvara. Och nu har man ju börjat att starta företag, bland annat uppe i Skellefteå, hör för mig, som ska koncentrera sig på att återvinna de här litiumbatterierna. Men det är ett problem. Sen är dessutom litium rätt farliga om de ligger i fel miljö, för de kan orsaka, initiera bränder och liknande. Så att litiumbatterierna är egentligen den begränsande faktorn för utbyggnaden av ett elbilssystem. Och det är... För själva produktionen av el kan vi få på många olika sätt, men det är ju batteriet som du indikerar är en knäckfråga. Och det glömmer vi kanske ofta bort i diskussionen, att bara vi kör våra elbilar eller elhybrider så löser vi alla världens problem. Som Torleif indikerade, det är utmaningen som kvarstår oavsett vilket drivmedel vi kör bilen med. Så länge vi fortfarande tyvärr väljer att ha större och större bilar. Vi vill ju ha stadsjeepar i så stor utsträckning som möjligt till exempel. Vi har ett krav på vårt stadsrum som sådant. Sen är det batterierna, hur vi ska göra. Ska vi ha en, kommer man hyra batteriet och lämna in och få ett nytt? Eller hur kommer man lösa det? Kommer man ha en standard? Det är inte riktigt där än. Sen är det också så att när det gäller den här massiva övergången till elbilar, elbussar och liknande, så är den ju lite tveksam egentligen sett ur en koldioxidsynvinkel. Eftersom vi här i södra Sverige importerar ju ganska mycket el ifrån kanske kolkraftverksproducerad el ifrån Tyskland, Polen och så vidare. Och det är svårt att säga om den elen vi använder till våra bilar verkligen är fossilfri. Och ökar vi nu kraftigt elanvändningen och vi inte har lyckats bygga den här överloppsledningen ifrån norra Sverige, som ju ligger på programmet och då skulle lösa våra elproblem här i Skåne, Småland, Halland, då kommer vi att öka importen. Och det är stor risk att vi, så att säga, för varje ökning av elkonsumtionen kommer att få in mer och mer fossilt material. Sen har vi många produktionskällor idag, avfallsförbränning till exempel, där ungefär en tredjedel av utsläppen av koldioxid har ett fossilt ursprung ifrån plast och syntetmaterial och liknande. Så jag menar, det är många frågetecken kring elen. Och vi brukar ju säga att det allra bästa drivmedlet är ju egentligen biogas. För att då är vi helt fossilfria och dessutom så skapar vi ekonomi för att få ett kretslopp av näringsämnen. Lokalt, ja. Lokalt. Och vi kan göra el av biogas också. Ja, exakt. Yes. Utmärkta svar där. Tydligt och klart. Är det någon som vill ställa en följdfråga eller som har någon annan fråga? Ja.
Jag undrar lite grann det här med cykling. Är det framförallt Köpenhamn och Nederländerna som ligger där i täten där? Nej, alltså det är svårt. Det är en jättebra fråga och där är jag lite på djupt vatten nu. Det är bara antagande. Jag upplever att vi har blivit väldigt duktiga även i Sverige på att cykla. Stockholm blev faktiskt ett uppsving här. De bygger en hel del nya ny infrastruktur. Där har, vad jag upplever, en större andel cykeltrafik. Så jag tror generellt att vi blir duktiga. Jag vet också att eftersom en stor del av cykelproduktionen kommer från Tyskland så har det varit problem under den värsta av coronatiden att exportera cyklar, vilket gjorde att det fanns ett stort efterfrågan på cykel som transportmedel, men vi kunde inte tillgodose det. Så att det är också en intressant indikator. Malmö har ju haft nu under ett antal år en väldigt massiv utbyggnad av cykelvägar. Och jag tror man har 60 mil separata cykelvägar idag. Men det är riktigt, Danmark och Holland var ju de traditionella cykelländerna, men Tyskland har ju börjat väldigt mycket. Vi har ju ett EU-projekt där Hansestadt Bremen är leadpartner, så vi är där rätt ofta och tittar på deras trafikstruktur. Och i Bremen blir det ju mer och mer cyklar, och det gäller ju Hannover, Berlin, många av de här mera framåt städerna. Så jag menar, det sprider sig. Man bygger tillåtande infrastruktur till alternativet. Eget bilägande. Man är tvungen i många städer också att göra så på grund av att det är växtverk när det gäller infrastruktur som sådant. Så det är därför det är spännande att se och oroväckande i många fall var kommer den här brytningen av all hållbar mobilitet innebära. Visst, vi får mer cykelåkande, men siffror vi har sett här, det är egentligen under vår och sommar och kanske höst. Hur kommer vi bete oss när det är vinter? Och den skånska vintern är ju absolut inte julafton att cykla runt i, tror vi alla kan vara överens om. Men som sagt, det ska bli spännande att se lite var vi landar någonstans och framförallt lite nya siffror för att förstå lite hur vi agerar och vad det ger för effekter i ett längre perspektiv. Jag hakar på det här, tänker jag. Vi är ju nu under ett samtal under framtidsveckan. Om ni får spåna lite, jag tänker på det här ekonomiska bortfallet som ändå den här minskade pendlingen innebär för Skånetrafiken men också för andra regionala kollektivtrafik. Vad tänker man om det? Kommer vi se nedlagda stationer, färre tågavgångar? Vad tror ni? Jag pendlar ju dagligen så jag har de färskaste intrycken. Och man har ju sedan ett par månader ställt in pågatågen ifrån Helsingborg ifrån klockan 21 och framåt. Så de sena förbindelserna är ju redan slopade. Och det är ju en ekonomisk fråga. När känner Skånetrafiken att man har ekonomi i att kunna köra med full drift igen? Då kräver de givetvis att man har fler resande. Men det stora problemet i stadstrafik runt om i Skåne, speciellt i Malmö, det är gratisåkande. Att folk går på genom mittören och väldigt många, speciellt på kvällarna, går bara och sätter sig. En del hoppar på i den bakersta dörren. Mycket ekonomiska förluster man gör just på grund av det. Nu har ju trafikkontrollörerna har ju så att säga inte kontrollerat biljetter under den här hetaste coronaperioden. Men de börjar nu igen och de satsar ju just på stadstrafik i stor utsträckning. När jag pendlade hit idag så var det ju tre stycken kontrollörer på tåget till exempel. Så att där är ju ett ekonomiskt problem som nu är uppe till debatt eftersom bussfacket vill ju fortfarande att framdörrarna ska vara stängda medan bussoperatörerna Nobina, Skånetrafiken med flera vill ju att man sätter upp en plexiglas för föraren precis som man gör i varuhus och öppnar upp framdörrarna. Och där är ju en diskussion just nu egentligen. Vi får se var den landar. Jag tänker vi kommer behöva avsluta och avlunda så småningom. Jag kastar ut en sista möjlighet här att ställa en fråga. Är det någon som vill avsluta dagen? Där har vi en herre. Väntar du på mikrofonen här? Tack. Vi var inne på det här med koldioxid och växthusgaser.
glömmer vi inte metan, framförallt när vi pratar biogas. Det blir väl också mer relevant att prata metan just där. Den är väl också kortvariga, alltså där ser vi kortvariga effekter på. Om jag minns rätt också, koldioxid har en fördröjning på, ni får rätta mig, men 100 år någonting innan vi ser effekterna. Metan typ 10, va? Tar du den? Alltså metan har ju en effekt som är ungefär 25 gånger större som växthusgas jämfört med koldioxid. Och det man måste se till om vi ökar metananvändningen, det är ju att minska läckage av olika slag. Detta är någonting som diskuteras mycket när det gäller deponier och biocellsanläggningar och liknande. Där man ju har varit lite oense om hur mycket släpper en välfungerande deponi ut. Fyllvårdarna här i Helsingborg släpper ut ungefär 75, eller samlar upp 75% av bildad biogas. Välskötta deponier i USA samlar upp ungefär 95%. EU har sagt... Fyllvårdarna för er som följer digitalt. Avfallsanläggningen här i Helsingborg. EU har satt upp ett gränsvärde. 60%. Samlar man upp mer än 60% av den biogasen som produceras i en deponi, så är deponin positiv, för då kan man räkna med att man ackumulerar organiskt material långsiktigt och man får då samma effekt som en torvmark, havs- och sjösediment och liknande. Brytpunkten är 60%. Problemet är i tillstånden som tillståndsmyndigheterna ger, hur sätter man gränsvärdena? Då måste man ha en kontinuerlig mätning. Där är dilemmat som bland annat i USA och Australien diskuterar, hur sätter vi gränsvärden? Men det är helt riktigt som du säger. Men då ännu värre är ju N2O, alltså lustgas. Och N2O är ju en biprodukt när man renar rökgaser från kväveoxider idag. Så att Sysavs förbränningsanläggning i Malmö till exempel, som använder urea som komponent vid kvävgasreningen, de släpper ut lustgas. Och den är ju ungefär 35 gånger så potent växthusgas som var koldioxiden är. Så jag menar, det är många, vad sa du? Nej, inte transportsektorn, men jag tänker totalt sett. Du menar alltså att när man tankar biogasen så får den inte läcka? Nej, men det är ju lätt gjort. Det är ju så att säga, och det gäller ju också vid produktionsanläggningarna. Där är den största risken för läckage. Och det har det ju varit nu här på Fyllvårdarna till exempel. Och där ligger problemet, det är helt riktigt. Jag tänker det här kanske är ett ämne för vidare diskussion. Och det är väl inte omöjligt att vi får kanske möjlighet att återkomma i den frågan. För jag tänker att det här är ett ämne som engagerar och som är högst aktuellt. Tack så mycket för att det kom, verkligen. Jag är också glad att alla ni deltog här på plats på Mindpark. Jag vill också tacka er som har deltagit digitalt. För er som vill se detta evenemang en gång till så kommer det finnas möjlighet då vi har spelat in detta och det kommer spridas inom kort. Tusen tack! En fortsatt trevlig vecka önskar jag. Tack detsamma.